Bas do. Jag min Tors Vaxson. Ali Jesse Martin Mutumba. Spelar på AIK. Jesse Chokos, Mali Chokos, Ali Chokos, Koko Chokos. Vanlig dag i min MD. Har cruisat stönden med alla grabbarna och flippat sönden den med min BMW. Så jag åker till Backstone. Förstått Backstone, förlåt. Vi ska backsta lite krossar. Ali och Koko och Jesus sitter där bakom och boxas, de låtsas. En kjune kommer fram, leker fett taxi. Sen vi tänker på backsning. Jesus går till fönstret, sparkar sönder fönstret i restaurangen. Var det mot dumma den där killen jag sitter. Jag tänker, ska jag lägga banglen eller ska jag gå ut? Jag måste nu fucking visa vem som äger Rinkeby. Då kommer bilar stå framför och jag känner att jag åker bakåt. Nu vi ska cruisa sönder på 118. Jag menar E18 eller E4. Jag känner att jag är lite som en fucking mura. Bilar de jagar, jag åker 160 eller 170. Förlåt gud för jag har ljugit. Nu aina jagar, jag håller på att bajsa. Mina brallor fett nojig. Det här är absolut inte skojigt. Jag grinar, jag gråter. Gud förlåt lär, gud förlåt lär. Och jag tänker nu är mest jagade mannen efter Bin Laden. Jag tänker hur ska jag förklara det här senare imorgon för Adi. Adi förlåt, jag ska aldrig hinka mer och sluta baxa. Men jag kör allt vad jag har, jag axar. Min familj kommer grina, de kommer gråta. De kommer aldrig förlåta. Jag vill köra känna mina brallor börjar bli våta. Alla grabbarna börjar lägga på lugna favoriter. Jag börjar byta bisbre, jag börjar rappa sönder. Vi känner oss som bönder, jag börjar rappa allt. Ja, bilen börjar bli fucking kall. Bilen, hjulen, allt börjar gå sönder. Martin Mutumba, jag vet inte vad som händer. Men jag börjar känna att jag är fucking gender. Jag är hinkad, mina brallor börjar pinka. Eller jag börjar pinka på mig. Alla börjar slå mig. Åk snabbare, åk Martin, åk, åk, åk. Jag börjar fucking snacka 155 nya språk. Jag börjar tänka, är det fucking bråk i bilen? Jag börjar cruisa fram och tänker jag har värsta stilen. Aina jagar och jag känner att jag får smällen. Aina väntar i Rinkeby-rondellen. Och sen de tar oss fast oss. Jag säger ey brorsan, jag ska döda varenda en som gula. Jag tänker brorsan, vi syns i skolan. Vilken skola? På en box, vi ska bli stora. Jag tänker denna fucking aina horan. Hon tar fast mig, lägger handklovar. Prova, prova, hon smakar mina knogar. Men sen de sätter mig på marken. Det är turbre, för jag har tagit fucking knarklän. Jag helt grinar, jag gråter. Jag mamma, jag sa på min mamma. De ringer hem till mig, min morsa fucking sover. Ge mig fucking applåder. Någon fucking aina kommer ska ge mig fucking råd. Sluta hänga med de där tjonarna du hänger med. Sluta hänga med dem. Jag säger kom, kom, kom. Häng med oss också. Du kommer också bli skön. Du kommer bli fucking mafioso. Kom, du kommer få cash. Du kommer hänga sönder med oss. Och sen du kommer käka balär. Jag säger din fucking neger. Du borde sitta. Jag säger din horing i syg. Min kuk, din fitta. Han börjar grina ihjäl sig. Och sen han tänker på sin familj. För han vet att jag har bil. Även om du bor i söderut i landet. Jag sa på gud jag har några grabbar som kan ge mig fucking handlar. Och sen de ger mig skriven namn, ditt namn på papper. Och du kommer inte dödas av nio negrer. Du kommer dödas av nio lilla katter. Jag svär lek inte smart. Full fart mot arresten, mot såna. På gud, jag åker förbi McDonalds och... På den här matchen, det är dags för show. Jag snackar om mina show hela tiden.